Här kommer Rick Ebbinge. Han har vunnit lopp 4, Skurups sparbankslopp, tillsammans med Love Louise Schermer. Grattis! Tack! Har du hunnit njuta ordentligt nu efter den stora segern i lördags i svensk uppföljningslöpning? Ja, faktiskt varje dag. Men vi ska fira en annan gång. Men jag njuter av seger, absolut. Och en fantastisk seger på nytt svenskt rekord och alltihop. Ja, hästen är fantastisk. Verkligen. Och Love Louise Schermer, det var ett bra nyförvärv. Ja, han kom i bra skick från Holland, bra meriter därifrån. Sen har vi tränat typ 5-6 veckor hemma, men det känns bra idag. Det såg ju ganska enkelt ut. Ja, han är lite bekväm, men han kämpar bra. Mm. Leo Black startade på lunchtuben så småningom, det var väl i lopp 7. Hur går det med den? Han var riktigt glad idag, men det är synd. Vi har bakspår, trivs bäst med lite kärkänning. Men som sagt, han var riktigt glad. Jatsade. Tack. Rick Ebbinge, han vinner lopp 4, Skurups sparbankslopp, och gör det med Love Louise Schermer.